Tjena tjena och välkomna till ett nytt Eggwise-avsnitt på QCraft med Nahoy 9. Hejs på dig. Hejs. Hejs på hejsans svejsan. Du ville köra Eggwise och då körde vi Eggwise. Ja, bra förklaring. Ta den. Ta inte denna. Denna är min. Ja, men vad fan. Akta på dig. Nu kör vi speed mode igen. Och... Det är roligare med mig. Ja. Jag kommer ihåg, sist när vi körde den här banan så gick det hyfsat. Sen typ var du på väg till mitten och då kom det folk och så gick det åt helvete och sånt. Det låter som en perfekt beskrivning. Ja du, en målande beskrivning. Vet du, jag tänkte gå åt höger. Åt höger? Om inte de kommer från vänster. Du, det är overpowered. De kommer från vänster. Va, direkt? Köper du ett vapen? Ja, jag har fyllt. Jag har inte råd till ett vapen. Ja, jag har 25. Jag vet inte. Jag har 29. Nu har jag då. Han kommer nu, Max. Jag har ett vapen nu. Han är vårt ägg borta. Nej, jag slår ner honom. Jag slår ner honom. Oh my god, han var ett block borta. Blocka in ägget. Men vad? Var inte ägget förstört? Nej. Ha! En block. Jag köper. Eller ska du? Köp block. Köp block. Du köper block. Åh, fy fan. Det var så nära att han sålde vårt ägg. Jag trodde verkligen du sa, nu får han vårt ägg. Jag bara, okej. Okay. Ja, det trodde jag också. Då ska vi få. Dödade du någon nu? Nej, jag bara söndlös ägg. Okej. Okay. Lila kommer. Varifrån? Han har inte ett piss. Samma håll som jag kom. Så. Jag måste ha mat, jag har ingen jävla mat. Nej, inte heller. Jag måste till mitten också. Om maten är billig, yes. Ja, tacka gudarna för att det är overpowered. Får man 3 gånger, eller lite mer block också. Kan du täcka ägget nu? Ja, jag gör det. Jag sticker åt höger nu. Okej. Okay. Vänta, jag ska skaffa en stenpigaxort kanske. Det kanske du ska. Ja. Det kostar 1 järn. Yes, please. Jag är över på deras öarna. Okej. Vem så? Flipp. Okej. Du bara tar alla. Så, där. En till här. Alltså till höger om oss eller? Ja. Okej, den andra bara gick ner. Jag är i mitten nu. Okej, nice. Jag går på en slaktstreak nu. Picka ska vi ha, ja. Du kanske borde kolla för att det är lila kvar, så han kan komma från vänster. Okej, men har lilas ägg på ett? Nej, för det är inte kvar alls. Nej, okej, lila har det då. Bra. Det är villager-gubbens namn, du ser. Ja, men jag ser säkert namn, jag bara trodde det för att han var på innan. Okej. Vänta, jag tror jag kommer snart, för jag har 5 diamant, så kan du börja göra diamantsaker medan jag springer på mer offensiva saker. Så till höger är jag ingen, eller? Nej. Nej. Till vänster, det är det inte heller man. Vänta, gulden är... Ta med dig guld också. Nej, jag har bara diamanter. Okej. Okay. Då går jag går och fixar guld. Ja, men jag ska ju iväg också direkt, så... Ja, men... Men stanna... Okej, okay, jag stannar. Hej. Okej, okay. Här, ta diamanterna då. Ta det. Så, och så kör. Ja, det är gubbar i mitten här. Okej, bra. Helvete, man bygger sig iväg. Jag tror jag kan hämta lite guld också. Nej, vi har grått, grå har ägg. Okej, jag kommer tillbaka. Varför det? Jag har guld. Aha, okej. Som du ser så har jag byggt in vårt ägg väldigt mycket. Ja, det är bra. Ja, men helvete. Okej, då kan jag... Så, har du guld. Bra. Vad fan är alla? På andra sidan. Alltså alla på vår sida är döda. Nice. Ja, frågan är vart så mycket block för detta. Det hade jag inte med. Jag såg ska du och jag byta det så? Nej, för att jag har bättre armor än dig. Så... Ja, gör det sant. När vi byter så är det inte så jättebra. Allt jag behöver köpa är
block. Sådana här jättemycket block, ska du veta. När det är ett lag kvar så kan du komma. Ska jag komma där? Nej, när det är ett lag kvar så ska aha, du komma. Okay. För då kan jag få... Tack. Vet du var de är. Nu då är ni det röda, så nu är det bara de två kvar. Okay. Ja. Jag ska kolla var de är. Där är de, har obsidian. Kan du börja fixa obsidian här? Ja. Eftersom att vi har ju guld. Fem obsidian check. Nu ska jag bara komma in här också. Ja. Då ska vi se. Obsidian där. Obsidian där. Sådär. Obsidian där. Obsidian där. Och sen en på taket också ska jag fixa. Okej, nu börjar jag bygga mot deras här. Jag ska se var fan äggets topp är. Så. Börjar du bygga mot dem eller? Ja, de har sämre armar än vad jag har. Okej. Okay. Okej, det var nära mig. Får jag någon speed potion här? Man får vara lite försiktig. Ja. Det får man. Du. Mer guld, tack. Så. Okej, nu ska jag försöka med snikattacker. Okej. Det är inte säkert att jag lyckas, kan jag säga. Har du sett vad de har runt sitt ägg eller? Obsidian. Okej. Och vad för pickaxe? Diamant. Okej. Du kan ju köra en, försöka köra en YOLO. För jag menar, vi har ju ändå ägg. Okej. Han kommer. Ja, han kommer. Mot oss eller? Ja, var är han? Mitt. Är du död? Nej, det är här det båda två kommer. Jag är här. Ja. Fuck! Hur fan kan du få ner mig i den lilla springan? Jag har en hand. Det här fixar jag. Kom och prata om sidan längst in. Det tror de inte, så det var mycket dyrbygg. Jag bara kör. Med handen. Nej, jag har ingen liv kvar, så nu dugga. Handen. Vänta, vi borde typ samla upp lite igen. Ja, gör det. Död. De kommer förstöra vårt ägg. Vad ska vi göra då? Vi springer. Springa? Oh fuck, jag springer. Jag har ingenting. Nej, jag har jättelite liv, men jag kanske kan få ihjäl en av dem. Okej, det lyckas jag inte med. Men är du död? Hur fan lyckas jag inte med det? Jag hade guldarmen och läder. Åh, fy fan, jag har inga block. Är det någon bro över till någon där? Jag ser deras här. Fast den kan vi komma över där. Nej, det är ingen bro över till någon här. Inte någon här alls. Men vad fan ska jag göra? Det är jag mot den här och den har... Du är överlevd också. Alltså du har ingenting att göra faktiskt. Du kan inte få några block. Du är fast i mitten. Utan att kunna köpa någonting eller någonting. Alltså det är du mot honom. Det jag måste göra är typ att jag måste få ett läge där jag kan spamma ut dem. Max, det måste jag springa åt vänster. Nej okej, spring åt vänster, bakom dig. Nej, okej, så fortsätt springa i det hållet. Han kommer komma in från byggnaden. Spring åt höger. Nej, inte in där. Utan rakt fram där. Så höger. Rakt fram. Rakt fram. Vänster. På utsidan. Utsidan av tanken. Congratulations. You won a trophy. Men, vad fan gör du? Nu fick jag den där rösten igen. Att jag vann en fucking trophy. Vad är det? Varför får du? Den här servern skrämmer mig. Congratulations. You won a trophy. Alltså, vad är det? Jag vet inte, det är äckligt. Vi ses nästa. Ja, det gör vi. Ja, och vi var tillbaka
med ett manligt populärt svenskt namn. Vi kör bara Sven. Vi kör bara Bones och vi kör med User Sufcroft. Kommer det bra med praten? Vi kör bara Boast. Ja. Boast. Jag vet inte vad han bara heter Boast. Alltså det finns en hjärngenerator. Jag vet att jag har högsta prioritet på alla hjärngeneratorer. Så jag kan komma hit och snart. Är jag här borta? Är en broken? Ja, jag vet. Jag kommer att logga. Okej, okay, det kommer jag inte att se. Det var när jag började sjunga på samlag sen. Jag behöver lite. Kan du ta den där borta? Nej, för att den är långt. Du kan ju uppgradera den själv. Och det är redan folk i mitt nu. Jag ska ha den här generatorn här. Protect the egg. Nej, jag tänker gå till mitten. I'll go mid soon. Soon? Ja, alltså jag tänker gå mitten nu, så skjut på dig. Det är max jobb att protekta ägget. Får jag springa upp och bygga in då? Ja. Jag har redan diamanter. Och han sa, I go mid soon. Jag är på väg nu och jag har redan diamanter. Gå tillbaka då, för då kan du... Ja. Yes. Bra jobbat, man. Men du missar... Var är diamanten då? Här, ja. Vi ska ha ett weapon. Tack. Nej, jag förstår. Åh, vad jobbigt. Vadå? Det är så nära att jag börjar nynna på låten här tiden. Jaha. Så är det med YouTube. Det är jobbigt. Ja, man inte kan nynna på låten man vill nynna på. Rest in peace, alltså man vill med musik. Okej. Säg om vi. Rest in peace, alla som vill med musik. I need some more blocks. Begin to make friends here. Så, jag fick ett ägg. Here it is. Det är bara via light blue sink, va? Jag kommer dock dö av rosarna. Kommer du? Ja. Jag tror att den här rosa förstår hur lite liv jag har. Okej, jag dör med. Jag har ett och ett halvt hjärta i helvete. Vår teammate lever, ja, just det. Ja, jag dör vilken som helst kan jag säga. Okej. Vi köper ett sånt. Och så ska vi ha en sån. Jag håller på att lämna ut alla rosa. Gör det. Eller den här gubben kommer nog döda mig. Det är bra. För jag kan inte få ett enda slag på honom. Även om han spammar. Okej, jag dör med då. Ja, okej, jag dör hela råslaget. Ja, där är den blå, en blå. Kom här. En blå? Ja, de... Jag fixar. Tack, jag bara. Så. What? Det var en blå som inte kunde slå mig, jag kan slå honom. Det är bara blå och grön kvar. Ah fan, han slog mig på sidan, så är det. Okej. Okay. Är det för att det gjorde så mycket så att jag inte hade något? Jag köpte guld, det gör jag inte. Ska du köpa guldet nu? Nej, jag ska uppgradera diamanten. Gulden har inte blivit uppgraderad en enda gång. Det är ju dumt, det kan jag göra. Jag vet inte vad vi behöver riktigt. Nej, jag behöver ett svärd och mat och en massa skit. Jag har typ ingenting. Så behöver jag block. Så behöver jag guld. Det var så mycket guld så det är inte värt att ta. Jag behöver en pickaxe. Det är ganska bra. Det är det faktiskt. Om man ska ett vilket är precis vad jag ska göra. Ja, nu har du sånt där. Tror jag är. Okay. Det är du vår kompis. Och han är död helt. Okay.
Okej. Okej. Nu måste vi döda dem innan de blir bättre än oss. Ja. Du vet att vi köper deras ägg? Ja, de får faktiskt ha två stycken i mitten. Oj, jag behöver hjälpa dig. Ja. Jag kommer. Okej, jag fick ihjäl igen. Okej, den här, jag behöver ta sig. Han försöker spränga. Okej. Ja, jag går bort från explosionen. Okej, jag köper det då. Ja, det måste vi båda, tror jag. Har du pickaxe? Ja, men de har precis det. Jag har inte ställt bra pickaxe för det heller. Okej, jag springer. Ja. Men vi har diamanter. Okej, då vet jag. Ja, men det kostar bara guld för dina pickaxe också. Okej, nu kommer en guld om en guld efter mig. Han slår med mig i handen. Pickaxe. Alltså, kan inte dö? En effektivitet 4 kostar 10. Jag har du 10? Ja, det har jag. Jag köper den. Alltså, jag slaktade 80 000 gubbar i mitt. Så, jag har den nu. Kan du skydda mig? Okej, nu kör vi. Vänta, håller på sånt. Okej, där då. Jag ser. Jag är redo nu. Bara slakta. Ja. Där kommer en... Så. En gud till gubbe utan honom. Han kommer antagligen att springa ut och fyra när vi går upp. Kör det först. Ja, det där är jättedumt, Max. Ja. Ja, nu har jag ingen pickaxe heller. Good job! Det är inte mitt fel. Han kommer bakom dig. Han försöker typ spamma ut med handen eller något. Vi bara tjänar en massa points. Han är vänster, inte och med. Så där, kan vara vänster när man slår med handen. Ja, det var det jag tänkte. Oj. Bollen. Ah! Nu video! Okej. Okay. Va? Det kommer ett nytt YouTube-video på en av mina kanaler att prenumerera på. Fattar inte. Nej, jag fattar inte fattar för det var jätterandom. Vänta, nej. Vad? Nej, de har obsidian runt hela vägen. Ja, jag har en pickaxe nu, så. En av dem lite... Nej, jag kan inte. Let's go! Han är TNT. Ja, jag kan göra så att de tänkte, hej! Så. Han bygger. Ja. De är över. Ja. De är över till mig. Åh, smart. De har inte pilbåge förmodligen. Nej, antagligen inte. Du har en bygger upp sig med typ full järnarmen, så att... Okej, bygg. Järnarmen, gubben, han var ner. Smart. Johan, hoppa What? Nu. Hoppa nu. Jag tänker hoppa upp ovanpå ägget. Aha, okej. Okay. Jag vet inte fan vad de håller på med. De bara dör hela tiden. Han är bakom dig, han bakom dig, bakom dig. Du ser... Stilgubben är... Alla är här typ. Bygg... Okay. Är det förstört? Ja. Det är säkert stivgubben. Så. Han andrar på den ön. Vilken är? Orhan, får jag säga. Det är första gången jag måste köpa ett nytt svärd för mitt andra svärd och bogus sönder. Orhan, får jag säga. Fälle, vad gör du? Men orange, sa du? Jag har där borta. Okej. Okay. Han är den sista där. Japp. Alltså jag har fortfarande block, men inte så mycket dock, men det räcker väl till det här. Han springer. Springer han? Jag märker inte att han springer. Varför slår du med han? För att, alltså Max! Han sprang iväg, det kan du se på videon, sen kom han tillbaka precis när du gick upp. Skyll inte på mig. Jag trodde du menade när han sprang att han sprang till mitten. Jaha! Ja, där var ingen bro. Så, jag vet inte, nej, okej. Tack så mycket för att ni har kollat på denna ägg.
worst video. Tumma upp hela den. Lämna lite kommentar. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Så ni får ha det så bra. Så hej då! Hej då!